41,34 eller 51,31. En studsmatta har diametern 4,2 meter. Hur lång är radien? Och hur stor orgen har i studsmattan? Okej. Okay. Och har diameter. Och vi tar den här då. Så diameter D är lika med 4,2 meter. Det vill säga, och nu då, hur lång är radien? Radien är, två radier är en diameter, så radien är halva diameter. Så har vi 4,2 meter, dividera med 2, det blir 2,1 meter. B. Hur stor area har i studsmattan, så har vi area. Är lika med radien uppe till 2, multiplicera med pi. Så har vi 2,1 upphöjt till 2, multiplicera med pi, kvadratmeter. Så har vi, exakt är 2,1 multiplicera med 2,1, eller alltså kvadrat. Så 4,41. 4,41 pi. Kvadratmeter, det är den som är exakt. Men ungefär multiplicera med pi. Exit. Pi. 13,8. 13,9 kvadratmeter.